Elva och te. Vi har A där. Vi ser. X multiplicerar med x adderar med 5. Det är lika med 0. Den heter nollprodukten. Så vi sätter isär dem. X sub 1 är lika med 0 hela tiden. När det ser ut så här. Och sen x plus 5 är lika med 0. Så det här har vi båda led med 5. Så den här är 0 nu. Så vår x sub 2 är lika med negativ 5. Så har vi 0 och negativ 5. Ska vi titta på b. Ser b. 2x multiplicerar med x subtraherar med 8 är lika med 0. Det är samma sak här. Där 2x är lika med 0. Då dividerar vi båda led med 2. Så har vi x sub 1 är fortfarande 0. Och då har vi den andra. X minus 8 är lika med 0. Om vi adderar båda led med 8. Den här nu är 0. Så har vi x sub 2 är lika med 8. C. Vad säger C? X upphöjt till 2 adderar med 4x är lika med 0. En gemensam faktor är x. Därför här finns x och x. Här är det 4 och x. En gemensam faktor är x. Tar vi utanför parentesen. Den som är kvar är x adderar med 4. Är lika med 0. Så har vi x sub 1 nu är lika med 0. Och x plus 4 är lika med 0. Så där har vi båda led med 4. Då har vi, den blir 0, så x är lika med negativ 4. Vi kallar den för x sub 2. D. Ser D. 3. X upphöjt till 2, subtraherar med 12x är lika med 0. Gemensam faktor kan vi säga 3x och x, ser vi där. Och sen har vi negativ 4 och 3x. Då har vi 3x som är gemensam faktor. Då har vi x subtraherar med 4, som är inuti parentesen, är lika med 0. Sätta isär den, 3x är lika med 0. Det är där med 3, jag måste visa det. X är lika, x av 1 är lika med 0. Den blir 1 ju. Så 0 det är där med 3. Och den andra, x subtraherar med 4 är lika med 0. Vi adderar båda led med 4. Så den här blir 0. Så har vi x är lika med 4. Vi kallar den x av 2.